Hallå där, era sprattelvinklar. Idag ska vi prata om 3 olika leksaker. Det här är den första, röd, svart. Det här är den andra, kan kombineras med den första. Och det här är den tredje. Nu ska vi prata om den tråkigaste, pingis. Inte så roligt. Den andra, öga. Kan man kolla med om man är tråkig. Kan man också spela pingis med. Au! Och sen, den tredje, det är det roligaste av dem alla. Papper och sax. Det blir ett roligt mönster där. Ser ni? Det är maskan. Vi får göra så här. Ser ni? Roligt mönster. Hallå? Det var allt för idag. Hej då.